Kom ihåg att du inte är ensam om att ha ADHD, för det finns över hela världen och man brukar säga att 1-2 elever i varje skolklass har den diagnosen. Samt att ADHD finns i alla åldrar. De vanligaste missförstånden kring ADHD är att det är bara killar som har ADHD, inte tjejer. Eller att man är lat eller odräglig. Det finns 3 centrala delar vid ADHD. Den första handlar om uppmärksamhetssvårigheter. Då kan koncentrationen vara en utmaning. Eller att man är glömsk eller slarvig. För inom den här delen så är motivationen en viktig del. Den andra delen handlar om impulskontroll. Exempelvis att man kan ha svårt med starka känslor. Man kan bli lätt glad eller jättearg. Och den sista handlar om aktivitetsreglering. Att man har svårt att hitta sin energibalans.